flytta oss en aning från successivt från smittskydd in på byggnader. Och, men vi börjar med Torsten som kommer att berätta här om rengöringsmetoder. Och sen går vi vidare i programmet. Som sagt, vi kör fram oss lite fejstekare och sen tar vi in spännande diskussion på slutet. Så står han på en fråga, det kan inte hända en fråga om de dyker upp till exempel nu och även på förmiddagen. Så ni sparar dem till eftermiddagen, så, eller sen tre, så ska vi få en bra diskussion sen. Och så går vi på Torsten. Ja, tack så mycket. Jag ska, titeln för det här föredraget är Framtidens städning. Då kommer frågan, blir det inte tillräckligt klent nu? Då ska jag försöka svara på. Här kommer ånyo bilden på vårt provrum. Och då kan man fråga sig, varför intresserar jag mig för städning? Och då är det så att när vi projekterade nyinfektionskliniken i Malmö så försökte jag liksom tänka sådär lite science fiction, futuristiskt. Det är något vi ska tänka in i byggnaden, att ha några kranar med väteperoxid eller någon annan gas som tar bort avdöda bakterier, UV-paneler eller någonting. Så jag läste in mig rätt så mycket på det här ämnet, vad det finns i sådana generella metoder. Och sen så gick det upp en taljdank när vi hade det här provrummet, att här kunde man ju faktiskt bedriva vårdhygienisk forskning i det här och ha det som en liten forskningslabb. Och då så läste jag i litteraturen att det finns ett begrepp, no touch decontamination. Och vad innebär det då? Jo, det är att man har någon slags generella standardiserade metoder som är icke-manuella för att rengöra ett sjukhusrum. Och rent historiskt sett så är den här idén inte ny utan nygammal. Jag har hittat en artikel från 1901 som beskriver hur man formalinröker rum. Och det fortsätter man med rätt så länge. Och det fanns ju i den pre-antibiotiska eran väldigt respekt för smittor och rädsla för smittor av naturliga skäl. Och sen sådär på 60-talet så tyckte man att det här med formalin, det verkade lite för farligt. Och då började man med kvartära ammoniumföreningar och med UV-ljus istället. Och sen framåt 70-talet så tänkte man, har vi så bra antibiotika och det här med smitta är väl inte så farligt. Och man tonar ner ytans roll vad det gäller smittspridning. Och det här försvann lite, det här tänkandet. Och sen om man då tittar var används sånt här, den här typen av metoder, så är vi liksom inte i frontlinjen i sjukvården, utan folk som sysslar med försöksdjur, det är en väldigt känslig verksamhet. De är väldigt tidiga med att adaptera till sådana här metoder, och industri och livsmedelsindustri så är man väldigt på det med den här typen av metoder, så man kan titta lite på vad de sysslar med för att få inspiration. Och varför ska man då använda sådana här no-touch? Räcker det inte med den städning vi har? Då är det så att det finns många studier som visar att smitta från föregående patientrum, patient på ett rum, trots städning, så löper en fördubblad risk att få den smitta som föregående patient har haft. Det vill säga, en föregående patient har haft Clostridium difficile eller VRE, så får du dubbelt så hög risk att få den infektionen som om du har legat på ett patientrum där någon hade någon annan smitta eller låg inne för en hjärtinfarkt. Så att det är liksom rätt tankeväckande hur smitta går till rent, och det sen rent faktiskt att det gäller att inte dra en nitlott vilket rum du hamnar på. Och det finns alltså helt klart belagt att smitta till patienter från miljön. Och sen städning, om man gör studier och skickar in 8 olika städare på likadana rum som är kontaminerade med samma smitta, så får du 8 olika resultat. Det finns alltid bakterier och virus kvar, de går inte helt att ta bort med städning eller med desinfektion. Och även om de väldigt starka desinfektionsmedel, och kör manuell städning, så missar du vissa ytor och liksom, på vissa ställen i rummet. Så det går väldigt svårt att standardisera städning, har det visat sig. Så att man har alltså kvarstående smittämnen trots städning och desinfektion. Och städning och desinfektion, man kan naturligtvis frågan om hur liksom stor mängd smitta kan man acceptera. Och mycket av liksom städning och desinfektion handlar om utspädning till rimliga nivåer, så att säga inte att det blir noll. Men det här blir aktuellt ju farligare smittämnen du har och ju lägre smittdosen är. Och
Jag tycker det här är intressant i fall där man liksom inte har effekt av de här allra viktigaste metoderna. Handhygien är fortfarande det allra viktigaste. Städning är jätteviktigt och det har vi ju sett i pressen och patienter som uttalar sig att det finns stora problem med städningen och de ska vi absolut åtgärda och få en optimal vanlig städning. Det är liksom basen i det hela. Det här som Stenmark pratar om antibiotic stewardship, att få ner mängden antibiotikaförskrivning. Och enkelrum och isoleringsrum är jätteviktigt. Det här står inte alls i motsats till det, utan det här är tänkt som ett komplement. Att vi ska köra alla de andra åtgärderna i botten och göra alla de andra sakerna också. Och då kan man fundera vilka smittämnen som är aktuellt. Clostridium difficile är en storbildande bakterie som ger tarminfektion, framförallt hos patienter som stått på antibiotika. Och det kan bara komma från patienten själv, det kan också vara en miljösmitta och det är sporer som är svåra att utrota. Jag tycker Signar berättar väldigt mycket om vancomycin resistenta enterokocker, så jag behöver knappt säga mer för att förklara vad det är för någonting. Och sen finns det en sån här miljöbakterie, Acinetobacter baumannii, som också klistrar sig fast i miljön. Vinterkräksjuka norovirus kan överleva i miljön länge och också vara svårutrotat, att ha väldigt låg smittos. MRS, alltså stafylokocker, och då även resistenta stafylokocker kan liksom flyga runt på hudflagor och finnas rätt så länge i miljön. Och jag har fetmarkerat de två första smittämnena, för de tror jag är extra intressanta i det här sammanhanget. Vad finns det då för system med touch decontamination? Det finns UV-ljus, och då UVC är det vanligaste och det man använt längst. Och puls xenon UV, en lite vidareutveckling av det. Här på lunchen fick jag veta att även LED-ljus håller på att utvecklas i den här riktningen. Och fördelen med det är att det är relativt snabbt. Det kan ta allt från 10-15 minuter. Det är ganska ofarligt. Och det ger en bakterieavdödning på... som kommer till sen så är väteperoxid effektivare än så länge. Och det finns ett inbyggt problem med alla de här ljusteknikerna, att du får skuggeffekter. Det är väldigt effektivt om du hamnar precis i ljusstrålens riktning, men runt hörnet och i skugga av något och så blir det lite sämre. Och sen finns det olika försök att med flytta apparaten eller ett dataprogram och så överkomma det. Så det är en utvecklingslinje. Och sån har jag testat lite själv. Det är rätt så toxiskt. Det luktar lite grann och det har lite negativ påverkan på apparatur. Och jag gjorde lite experiment om man la sporer liksom i högar i en påse, så fick man väldigt dålig effekt. Men man spred ut dem på ytan fick man en bra effekt. Det antyder att det var en ganska ytlig effekt. Så jag tror inte så mycket på det sporet. Sen har jag själv jobbat vidare lite med väteperoxid och det upplevde jag som mest effektivt. Och där... Det finns både aerosolform och ångform och de är rätt så olika. Illustrerar det här med en eldsprutande drake som spyr ut ånga eller aerosol. Det här är en komplicerad bild som vi inte ska fördjupa oss i för mycket. Men det visar att väteperoxid har många angreppspunkter på en mikroorganism. Det påverkar både cellmembran, ytliga cellstrukturer och arvsmassan i bakterien och viruset. Och det här att det påverkar på många sätt, det gör att det är svårare att få resistens mot det. Så att det betyder mycket. Och här är lite sådär läroboksmässigt att... Om man tittar längst ner här, vad är mest känsligt för olika desinfektionsmetoder och minst känsligt? Då är de här höljeförsedda virus, vanliga bakterier, svamp, mykobakterier som tuberkulos. Och sen kommer allra högst upp sporbildande bakterier. Så sporer är ofta det som är svårast att knäcka med olika typer av desinfektion. Här redogör jag lite snabbt bara för de här metoderna där vi då gjorde den första liksom head-to-head-studien mellan de här två systemen. Och då finns det ånga, hydrogen peroxide vapor. Och här har vi ett system från BioQuell. Och det är värmegenererad ånga så att det har väldigt, väldigt små partiklar. Och där i det här systemet fanns en nedbrytningsenhet vilket försnabbade det hela lite.
Och bägge systemen bryts väteperoxiden ner till vatten och syrgas, så det lämnar inga, liksom, det är väldigt bra miljömässigt, det lämnar inga restprodukter. Och här på aerosolen som har en partikelstorlek 8-12 μ som då är lite större. Och här kör man med spontan nedbrytning. Och det här är bara hur de här maskinerna som vi använde såg ut, som en slags robotar som rullar inne på rummet. Och det finns modernare varianter som är något mindre. Här ska jag bara mycket kort gå igenom en studie vi gjorde då, där vi jämför den här ångan med aerosol. Då har vi, det här är en skiss över vårt provrum som visade innan, 136 kubikmeter, och då stänger man igen de dörrarna. Och så tejpar man också runt dörrarna, för det här är toxiskt väteperoxid, så det får inte vara någon patient på rummet, och det handlar om något som man gör efter slutstädning. Och då får man tejpa för att den ska sippra ut väteperoxid i rummet. Man kan gå in i rummet först när man uppmäter att det är tillräckligt låga nivåer igen. Och sen hade vi alla dörrar öppna, och så hade vi väteperoxidapparaterna här i mitten, och då så har vi lagt prover med sporer då, som vi sa var allra mest svåra att avdöda, i en slags påsar med Geus Bacillus Thermophilus. Och den använder för en ganska standardiserad spor som finns. Det är sånt här ändamål som man kollar autoklaver och liksom desinfektionsapparater med. Och så gömde vi dem på lite luriga ställen, liksom under spol och inne i skåp med lite öppen dörr och inne i låda och så, för att se om man verkligen kan tränga in i alla hålor och vrår. Och då fick vi resultat med den här ångmetoden, så fick man en fullständig avdödning av de här rätt så svåravdödade sporerna i alla utrymmen. Och sen med den här aerosolmetoden så hade vi då lite sämre effekt, så att ånga verkar vara bättre än aerosol. Så att vi hade en 100% avdödning med den här ångan, och sen var det första försöket lite sämre, så att sammanlagt 50%, men kanske närmare 80% om man tittar på de mer lyckade försöken. Men sen finns det liksom förbättringar av den här metoden och så, så att budskapet är liksom att med den här typen av metodik kan man utveckla så man får en 100% avdödning av de här sporerna i den här mängden. Och sen intresserar jag mig särskilt för vinterkräksjuka. Och det vet ni alla vad det är. Säkert många som haft det. Och det orsakas ju av calicivirus eller norovirus. Och det är ett virus som man fram till nyligen inte kunde odla. Och därför gör jag så mycket odlingsgenetiska experiment på. Och det är fortfarande väldigt svårodlat. Och då gjorde jag mina experiment. Då använde jag kattens calicivirus och musens norovirus eller calicivirus, och de har väldigt stora likheter, framförallt musens virus är väldigt likt människans virus, så att det är en vettig surrogatmarkör och man blir inte sjuk av dem. För de som är intresserade kan jag också berätta att möss har inte kräkreflexer, har jag läst mig till. Och sen så gjorde jag då avdödningsexperiment och visade den totala avdödningen, placerade ut de här virusen på knepiga ställen i rummet på samma sätt som jag visade på sporerna innan. Och så att min slutsats är att väteperoxidånga kan användas för dekontaminering av sjukhusmiljön för undvikande av nosokomial spridning av norovirus. Och sen förutom den här egna forskningen då, så har jag tyckt det var kul att se hur det fungerar i praktiken. Så att vi åkte runt lite i England och Danmark. Och här var jag på ett cancersjukhus utanför London, där man fått problem med spridning av Clostridium difficile i en dödlig form. Det är en stam som har varit liksom en epidemi i Storbritannien och vissa ställen i Danmark med väldigt hög dödlighet. Och det var svårt att knäcka de här sporerna, och då har man från NHS fått anslag och börja med den här väteperoxiden. Och sen hade man det här, bara visa och illustrera gick till. Här hade man då en monitor utanför rummet och sen så tejpar man liksom runt för att inte få något läckage. Och det liksom accepterades väldigt bra av personalen, var liksom inga bekymmer med den här metoden. Och sen så tar det, beroende på rummets storlek, ett par timmar.
Och sen kan man också ta in material på rummet, både teknisk medicinsteknisk utrustning och textilier och så, för att det då dekontaminerar det, för att väteperoxid är liksom inte skadligt för material eller elektronisk utrustning. Så att, det var inte så att man tog ut de grejerna från rummet, utan man snarare lastar in dem i rummet när man skulle köra. Och då blev det så att använder man det här i första hand mot klostridie efter att man haft en klostridiepatient. Men sen började man använda även att lägga till andra patienter med smittsamma sjukdomar och resistens av bakterier. Och sen i tredje hand nollställde man rummen, så man hade ledig tid med den här apparaten, så körde man här för att så att säga mikrobiologiskt nollställa rummet. Och vi gjorde också ett besök på Geisen St. Thomas' sjukhus. Och där saluförde de väldigt mycket att vem ska göra det här? Jo, de som funkade bäst var att man hade utbildade städare som gjorde det, att det blev en befordringsgång för städare att syssla med detta. Och de blev väldigt noggranna och skötte det väldigt bra. Och för att nedbringa tiden som det tog då i patientbyten, att ta lite längre tid om man ska göra den här väteperoxidbehandlingen, så hade man något som kallas rapid response team, att städare som hade en sökare på sig. Och när ett rum blir ledigt och har legat smittsam patient så pepte deras sökare, så kom de väteperoxidapparaten och körde runt så snabbt som möjligt. Det var någon som berättade förresten att de hade en stor rapid respons på dem, så när det skedde något hjärtstillstånd i hallen så var någon av misstag som kallade på dem. Sen gjorde vi också lite studiebesök i Danmark som har lite samma förhållande som oss på sjukhus. Och de hade också en sån här klostridieepidemi som ledde till att man började använda det. Och i det området runt Köpenhamn så har alla sjukhus den här utrustningen och man använder det ganska mycket. Här har man kommit på en lite arkitektoniskt rolig grej. För att kunna köra det här snabbare och minska omloppstiden så att hade man sådana här väggar som man satt upp, så kunde man köra två rum om del av korridoren samtidigt. Det var liksom en fiffig lösning som kan sätta igång tankarna kanske hos arkitekten. Och väteperoxid då, om man ska sammanfatta effekten, så har det god effekt vad det gäller eradikering i sjukhusmiljö. Och den kliniska nyttan, så då gör man före- och efterstudier, alltså att man först har man en situation utan att man använder det här, och sen så börjar man införa den här metoden. Och då kan man visa nedgång vad det gäller klosym, difficile, MRS och VRE. Och den minskar risken som jag pratade om där från när man föregående patient på lungen var koloniserad av något när man lägger in en ny patient. Och slutsatsen är att det finns ju väldigt god dokumentation vad det gäller dekontaminering av ytor. Sen är det vanliga med vårdhygien att det är väldigt svårt att forska på rent forskningsmetodologiskt, så det finns inga randomiserade, kontrollerade kliniska studier att luta sig på. Och det är inte så mycket hälsoekonomiska studier gjort, utan det är väldigt mycket så här historiska kontroller. Man har en utbrottssituation, man inför det här och sen kan man se att det försvinner. Och rent forskningsmetodologiskt har det ju varit snyggare att ha liksom randomiserat och sjukhus bredvid varandra och så. Det man kan fundera på när man ska använda det här, om mina åsikter om det är att det är bra att använda vid utbrott som man inte får bukt med traditionella metoder. Och framförallt om man har farliga patogener och låg smittdos. Då kan man här Clostridium difficile och nästan varit det som har satt igång alla sjukhus i England och Danmark vi använder. Och sen när man väl haft i sina händer och vant sig vid det som har varit använda till annat. Och man ska alltid se det som ett komplement. Man ska inte sluta städa och man ska inte sluta göra de andra grejerna. Man har bättre effekt. Alltså om man har synlig smuts, så tar det ner effekten lite grann så att man står bort all synlig smuts. Men jag tycker att man ska liksom köra vanliga städprogram och lägga det här ovanpå. Sen tycker jag det är väldigt intressant att det är miljövänligt, att det bryts ner till vatten och syrgas. För att det är liksom väldigt många av de här klorin och olika sådana här lite tuffare desinfektionsmedel. Det blir ju, om man börjar använda det mycket och får mycket resistenta bakterier som kräver den städning, så blir det ju ett miljöproblem och sliter mycket på ytor. Och sen är det kostnad mot, man får äga kostnad för nytta, men så att säga vårdrelaterad infektion är jättedyrt, både vad det gäller pengar och lidande. Och det som är den intressanta frågan är hur man kan ge en ökad omloppstid av patienter. Det går ytterligare ett par timmar och hur lång tid som behövs mellan patienterna för den här väteperoxidbehandlingen beror väldigt mycket på
väl man kan ventilera ut och väl man kan vädra rummet. Om vi får dörrar eller fönster som går att öppna, så är det ett väldigt effektivt sätt att vädra ut det lite snabbare. Och i Danmark så har man liksom utvecklat metoder. Om vi har ett rum där vi kan öppna fönstret så kan man komma ner till 1,5 timme i behandling. Och lite implikationer för sjukhusarkitektur, det är ju lite att det här är ju enklare om man kan stänga av och ha ventilationen till ett rum utifrån och sen sätta på den igen. Det är någonting jag tänker på om man ska implementera det här. Täthet dörrar, kan man undvika eller förenkla den här tejpningen på något sätt. Helt täta dörrar blir rätt svåra att stänga, men det är en sån här praktisk sak man kan fundera kring. Och ska se här. Då tackar jag så mycket för uppmärksamheten. Då tackar oss där. Vi sparar frågorna sen. Skriv ner alla frågorna på lampa. Jag har skrivit ner någon fråga. Jag har det också. Okej. Phil. Very welcome. So now there will be a lecture in English. Philip Astley from the University College in London. And I know that Peyton Thorsten was there when they planned their building. They got some inspiration. So it's a closed loop now, and we will be hearing about their biosafety initiative that Philip will tell us about. The lecture will be in English. Very welcome, Philip. Thank you, Peter. I need some help getting my presentation up here. Good afternoon, everybody. I just realised as I was sitting there this morning that I've been researching for a few years and I haven't done any public speaking for a little while yet, so I'm sorry if I'm a little rusty this afternoon. But Peter very kindly invited me to not only visit Thorsten's facility yesterday, which was really great, and thank you for that. Thank you for your time, Thorsten. And I was also able to see the emergency department too while I looked at the infectious facility. And that's what I've been researching the last 3 or 4 years around emergency care planning in the UK. But out of that, my work at University College London, which I've come to talk to you today a little bit, is the Biosafety Design Initiative. So just as a little background, because I only know one of two of you over the last few years, Anna Montgomery, who I spoke to earlier. I'm an architect. I've always worked in healthcare planning. In fact, I think this is my 25th year as a professional working in healthcare. I was also a course director for a research unit called the Medical Architecture Research Unit. But 7 years ago, I moved to University College London, which I can assure you is a really different scale. So you may come up to me and ask me, do you know if this is going on? I might go, yes, and then again, I might go, no. But I sit within a school of construction and project management as an architect. And over the last 7 years, I've sought to sort of build relationships right across the university. And this talk and this initiative is about a collaboration between myself and colleagues in construction and built environment with clinical microbiology. That's led by Professor Timothy McHugh, who I'll introduce in a little bit. So I thought I should start off with a few little definitions, because even though this morning we
might be talking about infectious diseases, we might be talking about control of infection, we might be talking about hygiene levels, and in fact Torsten asked me that yesterday. He said, do you mean, when you talk about infection control, is that the same as hygiene? Yes and no, I think. What is biosafety? Is that the same as hygiene and infection control? So I think these are somewhat interchangeable, but also have some fundamental principles behind them. But in terms of the Biosafety Design Initiative, this is how we're titling both research and a course. And the purpose of the initiative is to sort of bring a whole network of peoples together. We actually haven't even started the course. It's actually starting at the end of the month. And I'll tell you a little bit about that in the next few slides. But we called it the coming together across the professions, across disciplinary practice of planning for the biosafety environments and the control of infectious disease in projects. And I've used the word projects specifically. As a researcher, I would call myself an applied practitioner. Both as an individual, I still like going onto site and doing the research work. That's why I'm not a professor, maybe. But also, what I'm really interested in is about the community of practice in projects. And internationally, not just in the UK, but internationally, I'm actually an English South African, is about building up the skills and development levels in terms of projects in that knowledge area. So what is the Biosafety Design Initiative, and what are maybe some definitions? And if you excuse me, I'll just read for the sake of clarity what we said. So biosafety design is the planning of microbial with design requirements for projects. So we're interested in projects and how design interacts with the measurement and surveillance of environments from the clinical microbiology perspective. And I'm certainly not talking to you this afternoon with the clinical perspective, but coming at you from the design perspective. So with respect to infection control policy, I think somebody mentioned earlier that we have sort of centralized controls and guidance around infection control in the UK. Yes, we do. But actually, you may be surprised to learn that infection control guidance is exactly that. It's only guidance, and it's not statutory. And so in projects, that for me is why it's underpinning the initiative. It's about creating a dialogue between all the professions when they come to projects about resolving the planning issues and creating that dialogue between them. So, at present, information for the design of healthcare facilities on the prevention of loss of biological integrity, apart from strict regulations relating to biocontainment laboratories in the UK, and with reference globally to both American international standards and the European Biosafety Association. So in the UK, we work also within those organisational standards. And the UK Health and Safety Executive is very, very powerful in the UK. It is still only guidance. And so really underpinning the whole initiative is the infection prevention and control measures to protect those who might be vulnerable to infection in a range of settings. So the initiative is going across settings, from emergency care department isolation, theatres, all the way to the highest level, what we call high-level isolation units. And I've been working for the last 6 months in what people call the Ebola unit, but it's basically for the highest level standards in terms of hemorrhagic diseases. So, in summary, it's for the isolation, protection, and treatment of patients. It's the protection of medical and nursing teams treating those patients. The protection of healthcare scientists investigating pathological samples in laboratories. Prevention of cross-infection and reduction of transmission within a facility, whatever that facility is. And the prevention and control of infectious disease within the general community. Or as a clinician put it to me, we protect you from us, and we protect you from us. So I think that's the summary. So the initiative is around design, it's around construction, and it's ranging right across the whole facility level. And really what's underpinning the initiative is understanding the processes and knowledge at all stages of a project, if you're planning a project through to completion,
And on the understanding that these are complicated, varied, and sometimes decisions are very difficult to control. So here's our team, and the reason I put that up this afternoon is we have a sort of core team led by Professor Tim McHugh, who's the principal director at UCL in medical microbiology. Myself and my colleague Anne Simons. Now Anne is a very interesting lead. She's actually an architect, but she actually worked for a very large construction consortia and was design director of construction in Balfour Beatty. Anne has a forensic knowledge of equipment and technology planning in construction and brings to the team an absolutely fundamental understanding of how systems are integrated and work together. And also Dr. Rob Shorten, who's actually a clinical scientist and works in Public Health England. But really, the team is just a core team to get this initiative going. And we're working with people right across UCL, including, I know some of you might know, Professor Peter Wilson, who is doing fantastic and continuing fantastic research in this area. And maybe if you let me, just as an aside, I spoke to him recently, and he is evolving that whole RFID, that infrared tracking of equipment and technology at University College London Hospital. And he's looking about the meaning of that around his infection control processes. So I think there's really interesting research to come out of that, not just in terms of quality management. And then at the Bartlett we have Space Syntax, which is looks at spatial configuration. And then I think also was mentioned earlier, if my Swedish allowed me, looking at microbes and materials with the Biot A Lab, who are looking at materials which eat up other bugs in a sort of supreme way. So there's lots of really innovative research that we have to build on in terms of the initiative and bring into our network. So we've started, it's a professional studies course that we're initiating here. It starts at the end of October. It's online in its delivery, so anybody can join and log on. And rather than sort of suggest that it's a course where we stand there and tell you what things are about, we really hope it's going to be a sort of professional network and discussion. And if you look at it and go onto our website and you think it might appeal to you, I'd really encourage you to come and join us, because it will be very much a peer-to-peer discussion. You know, very much like in any organisations can sort of be part of this. So we've devised four modules from the basic principles of what we call biosafety design through to Tim's leading in terms of measurement of infectious disease planning. Module three is very much Anne and I leading around project evaluation, and I'll talk a little bit about that and our approach to design evaluation of facilities. And then lastly, particularly looking at new diagnostic processes and how they are being introduced into different health facilities. And then lastly, module five, which is yet to be described. UCL has a new African Health Research Institute. It's based down in Durban in South Africa. But we're in discussion with them to actually create a much more sort of work-based project, so people bring their projects to the table and the network will start to review and evaluate and support those projects. So for example, already I've had students apply from Bangladesh, South Africa, India, New York, and I'm actually really hoping that we can sort of generate that international discussion and support people who are the sort of coalface of projects in those countries. So, biosafety levels, as we have them in the UK, and again, I thought that it might be worth just talking about how we do that. They're classified in the UK from an increasing risk of biohazards. And so at level one, which is the lowest, that could be around, you know, control of infection within a general ward. And it basically goes higher and higher, right up to level four in terms of the high level isolation unit, or the Ebola ward as they call it. So really what we're trying to describe here
maybe levels of distinct information around, for example, materials, hand washing, that people have talked about, clean surface planning, through to relating it to isolation rooms, access processes, talking about the aerosols that Torsten was just talking about now, right through to level three and category three laboratories, for example. And the definition there in terms of level three is indigenous or exotic agents. The lethal inhalation of bacteria. So at that point at level three, you've got a very biosafety, different type of biosafety risk management. And up to level four, which is the most dangerous exotic agents. So I'm going to talk a little bit about the evaluation study that I've been undertaking the last sort of 6 to 9 months, which is in the UK's only high-level isolation unit. So around the course, we have looked at sort of devising core competencies so that if you join the course, you can really relate it back to your own professional practice. We looked at the EU core competencies for their biosafety courses, and we've aligned ours to theirs, but actually related it to biosafety design specifically. And I think that, to make explicit, is really about how we bring the two core professions together in terms of design and microbiology, in terms of their measurement and our evaluation, perhaps their quantitative measurement and our qualitative evaluation. And so behind the course, we've set out and put up on our website what we hope will be real and related to people's sort of professional working lives. And maybe one or two of them there, for example, in terms of the biosafety design risk. It's really, if you're planning a project, then there has to be some basic general understanding in terms of control of infection policy, for example, or in terms of design, the factors that you're looking for in terms of developing a project design. So one of the other responses that I've done, particularly in my emergency care work, is this extraordinary difficulty in terms of response to rates of change, particularly in technology and equipment. And my own work is really about bringing project teams together at the very earliest stage and thinking about these issues and creating the best place for the dialogue for them. It is the biggest challenge that we have in terms of healthcare buildings planning. And invariably, as any of you know who've been involved in projects, what you start off in year one is rarely what you have in year five. Both in terms of the commissioning of equipment, the scope of equipment, the scale, or even the nature of the service will have changed within year one to year five of a project. So what I'm particularly interested in the course is to look at the different types of approaches to project planning to enable that change to happen as the project progresses, but and operate smoothly when you've got the different specialisms involved. Because infection control guidance is guidance only, what I've observed in projects is that really rarely infection control people are referred to as the project progresses. They might be brought in at the beginning, but as the linear thrust of the project progresses over time, they may not be at the table. And so a lot of work I've done in evaluation is to try to inform back to the client about how they can ensure that information and dialogue is brought through the process. And I'll give you a little example of that, shouldn't I? So, well, what is this tension? Well, really the sort of the kernel out of the course is this statutory versus non-statutory guidance. We have our guidance in what we call health building notes or health design building notes, but they're years old. And in fact, only recently I was looking at the isolation room design guidance, and it's really insufficient, you know, when you start to look at applying it in different types of facility, you know.
whether that be an emergency department or actually whether you look at it at a high level, a very high level of biosafety. And so I think you were talking earlier about the disaggregation of information and design guidance this morning. It's absolutely the same in the UK. It's really, really difficult for project teams. Unless you get together and decide where you sit in the process, it's going to be very, very difficult to... you can't just rely on looking at the information that's provided. You have to customise the designs to your project. And that can be very difficult in bringing all the partners together. So working practices influence layout and equipment, and layout and equipment influence working practices. The reason I put that there is that the design evaluations that we've undertaken are particularly with clients focusing around this area. So that's really what I want to say. When you do a design evaluation, it could be about the quality of other different types of, patient satisfaction or qualities of materials or whatever. But actually, we're particularly focusing and looking at processes, equipment, technology, and communication. Partly because it's sort of where the action is, and partly through discussion with the clients on a number of projects, it's where the design information has mostly fallen down. Mainly because in the UK, a lot of our design guidance was built on standardisation. So that sluice room is the same sluice room for that department, for the other department. We recently did a design evaluation of a very large children's hospital in central London, 8 floors, through totally different specialities, built on standardised design guidance for a lot of the clinical support areas, only to find, of course, that actually between those departments it was completely inadequate in some cases. And actually the change and the scope of change of equipment between the departments was as such that actually within the clinical support areas they had to change what they were planning in terms of the scope and space that was to be provided. So where we're coming together is this cross-collaboration. So what we've said here in terms of the competencies is really that we want to, at each stage of the project, particularly in the pre-design conceptualization, to build together new types of communication and discussion. We want to begin to make much more relevant the risks associated in the design development process. And this is really, as we see it, is related to the acquisition of knowledge. I think particularly what I've seen in evaluation of equipment, for example, or in strategies for ventilation and including water, and I put down there the water hand tap specifications, is a real sort of passing of responsibility. Okay, well, we've seen those in some facility, we can have those, and the big one is the non-touch hand taps, and I think that the sensor taps. And I've actually started to see retrofitting in a number of new built hospitals now that are taking out the sensor taps because of fears around Legionella's disease. So this is huge money when you think about the scope of this. And it's partly about discussions about, well, what is it? What was the purpose of that? And whether that was appropriate for the particular facility that was being planned. I don't have an answer to that question, but all I can tell you is this is what we're seeing, and it's a real indicator of getting how important it is to get specifications right within the team. So the next few slides are just some of the projects of where we've started to work together. And I'll just go through those now. So when I first went to UCL, I met an extraordinary gentleman called Dr. Al Storey. And in fact, if you Google Al, he's sort of pops up on sort of BBC news articles. He's a TB nurse specialist, and he's been working with the homeless in London for many years and started work in Tanzania in Africa. But for UCL and UCLH, he instigated, which may be familiar here, what we call the Find and Treat Scheme.
And it was instigated by him and a number of clinical leads at UCLH, where we've seen a huge rise and increase in the single homeless. And the single homeless with a tri-morbidity of problems, including TB. London has the highest TB rates in Europe. And most of them find themselves at the door of the emergency department at the University College London Hospital. And from there, there was a problem with the fact that A, they were turning up at ED, they would be treated, and they would come swinging back again about 2 weeks later. And so Aldo has devised this scheme of intervention in the community, both in terms of setting up a sort of mobile screening service, live mapping of all that screening process, of all the centres of where they may find their clients. And that in turn has instigated some very interesting new research projects called video organised therapy. I don't know if people are familiar with that here. Yes? No? So what they've done here is given for those patients with TB and on a treatment, give them tablets so that the clinical specialist can see them taking their tablets in the morning rather than expecting them to come to an outpatient's clinic. And the research has been enormously successful. They actually haven't lost any of the tablets within the community. In fact, research suggests to you that the organisation between the groups about how they communicate and use the mobile technologies is actually very strong. So we started working with Al on that pressure in terms of the emergency care, but actually started to develop ideas around what we call medical respite care, a different sort of healthcare treatment and therapy model, which looked to some of the initiatives in the United States around the sort of homeless health hostel, but actually started to look around a much more a different type of primary care facility for this group. And I've looked at that in South Africa, where people are much more mobile. I don't know whether my niece, you know, she tends to live outside her home. I tend to live inside my home, being a sort of older person, but she's always outside, she's always moving. Her work is constantly in one place to the other. I think the increasing mobility of people in their working lives, the increasing informality of how people are living and living in their housing, and that's certainly you can see in South Africa at a different scale, but you can see it in London too, means that we might have to think about a different type of engagement of the treatment and also respite. So we started to build up this this model. What I would say to you is I think it has got so far. What I'm aware of in London, I had the support of Mayor of London at the time, is they've developed a number of wards associated with ED around this model now. But I think there's definitely research area about whether this type of more open access respite model might be useful in terms of thinking about it in terms of our cities. So that's one project that we've looked at. Now the second one is my sort of big failure of this year, I'm quite happy to talk about that with anybody. It's about healthcare work in prisons, or specifically healthcare facilities in prison receptions, again driven by the idea and the reality that people who turn up in ED with that tri-morbidity also turn up in prison healthcare receptions or remands. That's the statistics pan out. So Tim McHugh's, Professor McHugh's close relationship is with the Bayer Clinic in Tanzania. It's them who have led this research. And they have found that if you intervene at the places and the points in the custodial system with stronger diagnostic and healthcare intervention, that's where you're going to have most effect. Now that might not sound unusual to you, but we were thinking that it was actually right through the system. But their evidence has shown and we've looked at that in relation to the UK, that if we build different types of near-patient or diagnostic facilities in the custodial system, then we've got a better chance of capturing those people and screening them, particularly in terms of TB. So we've been pushing to try and get funding for this project, and as I said, we have failed so far.
Or as I read in a research paper, nobody wants to work on prison healthcare research, nobody wants to fund it. So we're not giving up, I won't give up on this, but if anybody's got any ideas on that or wants to collaborate on this work with us here in Tanzania, I'll be very happy to talk to you. So other little projects work. This is a startup lab in Cape Town that I specifically worked on. They are the only bioengineering laboratory in South Africa. And they are making sort of startup, you know, those new testing kits. So this was a sort of startup lab for them, working with a really innovative team. And design evaluation, we go back to, we've been lucky enough to visit a number of TB hospital sites right across South Africa, and looking at different types of construction techniques where they've built what they call temporary facilities until they build permanent facilities. A huge response that they've had to their TB problem there. This is the children's hospital that I referred to, particularly looking at this rates of change. This is actually the theatre level. Maybe one or two or three particular aspects I would draw out. One is, in the corner here on the photographs, is what was called clean utility and design guidance. I'm not sure what I'd call it there. I think you might have called it yesterday, Torsten, something like medical or pharmaceutical room. What we counted in here were different 18 different types of activity, including the pharmaceutical cabinets and all the drug preparation. And they were brought into the design of the facility at quite a late stage. And so therefore this quite small clean utility or clean preparation room has turned in the 5 years into something that's much more expanded and scaled up in terms of its use. So this is really sort of one of the design evaluation reportings that we've done, is really thinking about clinical support areas and how they need to be rethought. And just one little aside on the theatre level here. This particular theatre level here, was turned into what was called a hybrid theatre. But actually, as soon as you start to bring in different technologies, or surgeology technologies, that completely changes the nature of that theatre. And as a design in terms of infection control, even in particular in terms of cleaning, it brought about problems, and that's now been drawn out of that project and back into the clinical theatre use. And then lastly, I think this is the high-level isolation unit. So we're in the middle of this. We haven't reported on anything yet. This unit has a fully comprehensive team associated with it. It's at the top of the World Free Hospital in London, in Hampstead. It is the UK facility for high-level infectious disease. And we do something very different from you in terms of protection from the patient and from them and from us, as we deliver the care through this Texler tent. But I believe actually you actually get up in your PPE, your protective gear, in terms of the treatment of patients. And of course that operation is hugely different then in terms of actually how you're starting to plan a unit like this. There are three areas of interest for us, not only the patient isolation room here, also the laboratory that is within this unit here, the laboratories within the unit, and here in terms of decontamination is double-sided autoclave. Autoclaves again within the unit, which are down here. Yeah. So we have studied this at both a sort of micro and sort of macro level. It's very odd doing an evaluation where there aren't any patients when you walk into it. But actually, the team are going through the whole processes almost every month, and we were able to observe at a very small scale level as they went through their training, how they carry out their processes, and we've been able to begin to sort of formulate reporting back on how they can improve that facility. What I would say about the facility is that in the time that they have treated patients, and they haven't killed any, and patients haven't killed any of the staff, able to sort of, and want to look at a sort of international comparator of units that have also treated patients, and maybe that's a research opportunity.
So really, what I wanted to say about the BSDI, it is a network. I wanted it to be, or wanted to be, inclusive, really internationally. I wanted to, with our team, to be a sort of peer-to-peer discussion, create interactive discussions about projects, experiences, and really create as a sort of portal for sort of good practice and good design. I'm very much hoping that sort of international people sort of come and join us and contribute to both the course and the research that we're going to carry out. Thank you. You will be able to also talk with Phil in Swedish, and we can translate it if you hesitate about your English. Sorry for English. It's serious, huh? Ja, från Chalmers ska prata om ventilation i operationsrum. Ja, och lite mer. Tack så mycket. Ja, jag heter alltså John Gustén. Jag jobbar här på Chalmers. Jag tillhör inte CBO utan har en liten, försöker ratta en forskningsverksamhet som vi kallar renhet i vården. Renhetsteknologi. Men jag och Peter, vi försöker stötta varandra på lite olika sätt. Och den här gruppen är då en internationell grupp, så att vi jobbar tillsammans med universitetet i Milano. Det var intressant här som vi talade om problem i Italien och jämställda i Italien lite grann tidigare. Det är ju så att södra Italien så har man en betydligt högre infektionsfrekvens än vi har här. Men om vi tittar i norra Italien och de resurser som läggs ner inom det vi pratar om här. Hur man satsar på renrum, testkammare, pengar på utbildningen. Så är vi väldigt långt efter. Det är viktigt att se det här, att det finns väldigt mycket kunskap som vi kan plocka in. Det finns mycket att lära. Man jobbar mycket med simuleringar när man bygger nya sjukhus. Och så har man god mat. Och det som vi pysslar mycket nu, det brukar vi kalla för skyddsventilation. Och det är ganska viktigt att lyfta fram det här. Vi har varit inne på det här med ventilation, vi pratade om boven tidigare. Så. När vi jobbar inom vården och infektionsproblematik så är det inte det vi normalt menar med ventilation i skolor och kontor och sådana saker. Utan det handlar om att skydda personer och processer. Och när vi då pratar om personer så är det ju då inte bara patienterna det som vi pratar om infektioner, utan också personalen och arbetsmiljön. Och eftersom vi är här med högskolan och jag jobbar med utbildning och tekniker här, då ser vi också då att ta fram underlag för hur man utformar olika tekniklösningar. Samtidigt är detta ju bara en del i hela det här komplexet. Va? Det här är en bild som vi brukar använda för att visa allting som är viktigt när det gäller risken för infektioner. Och vår lilla del, det är liksom den lilla röda längst ner. Så det handlar om att minska då luftburen överföring. Och det som är självklart, men som alltid är viktigt att lyfta fram då, det är ju just det här att projektera i en lokal, det är en sak, att projektera för verksamhet en annan. Och det här är det som så vi jobbar väldigt mycket på, att försöka förstå, att utgå från den verksamhet som bedrivs. Det är en helt annan sak då att utforma, i det här fallet då, klimat och ventilation i ett tomt rum. Men det handlar om, det är ju då att skapa den här renheten någonstans i mitten där bakom de här kraftiga grabbarna.
Så det är det här som är vår verksamhet, alltså att utforma klimat och renhet utifrån verksamhetens förutsättningar och de rutiner man har. Och det här kan vi genomföra och jobba just genom det samarbete som vi har med Sahlgrenska universitetssjukhuset då, som ger oss som tekniker det underlag och de möjligheter som man måste ha. Och den här bilden som illustrerar Kristina här på Sahlgrenska, hur hon lär upp mig, är viktig då, därför att alla de här projekten vi gör och där vi också använder mycket studenter, så ska de får de jobba ett antal veckor här på sjukhuset och bli en del av verksamheten innan vi då går in och gör studier och mätning. Jag hoppar lite bilder här. Om du pratar om renhet här, så egentligen det vi pysslar med är att lägga en grund. Och det kan vi då göra genom utformning av lokalen och utformning när det gäller ventilationsprincipen. Vi kan också jobba, som mycket pratar idag, med klädsystem. Vården kan jobba med sina rutiner. Och så finns det en sak som ofta inte riktigt kommer ihåg. Det är den utveckling som sker. Att den typen av teknik och utrustning som man jobbar med. Jag kommer tillbaka till det här och exemplifierar det sen med röntgen och röntgen under operation. Och det är ju så att det vi har med oss idag, vilket har en slutsats som jag tänkt, är att projektering av systemet, då måste vi också utgå från den teknik som man ska använda. Och det kan ju vara problem när ibland den tekniken beställs i upphandlingsskedet till exempel. I här med ventilation lägger vi olika innehåll i. När vi nu pratar om operationsrum, sterilcentraler, hela den här vägen, då är ventilation naturligtvis för att vara förringad, det som jag ska tänka på. Men det är också, när det gäller den här typen, det är att säkerställa olika strömningsformer i en lokal. Det handlar liksom inte bara om att byta ut luft, utan det här handlar om att använda luften för att skapa en tydlig strömningsbild. Det handlar om att kompensera hinder, störningar, och det handlar om att skapa tryckförhållanden, säkerställa tryckförhållanden. Och jag tänkte illustrera lite grann med hybridsalen på Sahlgrenska, via hybridsalen. Och när vi talar om hinder, då talar vi om all utrustning, vi talar om skärmar, vi talar om fläktar, allting som går där inne. Det som kommer till idag när vi jobbar med hybridsalar och röntgen, det är också att vi har fått rörliga hinder som påverkar mycket. Och då ska det vara så ventilationen på något sätt kunna kompensera de här störningarna som är där. Och någonstans där är det viktigt att skapa en ren miljö. I de här sammanhangen så har vi tidigare varit med och pratat en hel del om arbetsmiljö. Och jag pratar mycket om det här med medicinsk rök på den problematiken. Och det är också en sån här sak när vi pratar om patienthälsa och personalens miljö. Att olika ventilationsprinciper ger olika förutsättningar. Och det är lite grann det som är bra för den ena delen där kan då skapa lite problem för den andra delen. Men om vi nu fokuserar lite grann på den här biten då. Det här är en bild från hybridsalen. Det är en simulering utav den strömningsbild man får, de hastigheter man har, den transportvägen som man har. Och så vi ska se en senare bild, så när det gäller hybridsalen på Sahlgrenska så får vi väldigt rent. Men samtidigt då, trots att det blir ett väldigt bra slutresultat mycket, så har vi då zoner här kanten. Till exempel där luften står väldigt still, som är väldigt dåligt ventilerat. Trots att i det här fallet man jobbar med 60 luftomställningar. Vi kan se virvlar runt operationsbordet. Där alltså vi liksom teoretiskt kan föras upp förorenade partiklar från golvet uppe på operationsbordet. Vi har då i en period här under nästan 3/4 år följt ett stort antal operationer i den här visaren. Och här är ett exempel på när man då tittar på förorening från partiklar, små partiklar under olika skeden. Och tittar man på det här så ligger man på väldigt låga nivåer. Och det här kan också återspeglas om vi tittar på bakterier, CFU. Och då är det i de här svarta bitarna som ligger.
Och då handlar det här 1, 2, 3, 4 CFU. Det kan lika gärna vara ett fel. Det ligger alltså på väldigt låga nivåer. Samtidigt som vi gjorde de här studierna så är det till stor del samma medicinska team som genomförs operationer i äldre salarna. Så det ligger på ganska lite där vi sa. Noga med rutinen. Och vi ser här då, nu är det inte precis samma sak vi jämför här om, men sätter vi på en helt annan nivå när det gäller renhet i området. Och här är ett exempel från Östra sjukhuset i Göteborg där vi då följt en operation i alla olika skeden. Lite andra ventilationsnivåer, andra principer. Noggrant med rutiner. Slänger man in det här, som då är den röda här också, så ser vi då också att det ligger på helt olika nivåer i olika typer av lokaler. Och då skulle man kunna dra en slutsats till att har vi en ventilationsprincip, och för att få den ventilationsprincipen så kräver det stora luftflöden, så har vi förutsättning då för att få en låg nivå. Nu håller vi på sedan ett halvår tillbaka här, tillsammans med Sahlgrenska i ett nytt projekt som just hanterar detta att vi har inte bara hybridsalen. Och det sker mycket på organisationen, ni känner till alla omgivningsarbeten som är, inte minst här i Göteborg. Så då måste man bedriva ett helt del av avancerad ortopedi i de andra salarna. Då är ju lite grann frågan, kan vi göra det? Kan vi då i de här, kan vi då bedriva infektionskänslig ortopedi och nå de nivåer som vi anser att vi ska ligga på? Och då har vi då under egentligen hela det här året, vi håller fortfarande på att göra CFU-mätningar. Vi gör ett stort antal CFU-mätningar under hela operationen. Samtidigt håller vi koll på verksamheten genom att vi mäter partiklar och vi har registrerat allting som händer. Och det som är väldigt specifikt för det här projektet är att normalt sett så jobbar vi med de här blågrejerna. Jag har koll på klädsystem, ventilation, vad som händer. I det här projektet så har vi också tagit upp den medicinska biten, alltså vilka kirurger som jobbar, statusen på patienten, som då Sahlgrenska ska hålla på med. Vi gör de här mätningarna inne i den sterila zonen. Det är personalen själva som gör det. Där vi tar luftprover och ser alldeles till stålområdet. Vi har det här sättet att registrera allting som händer, utpassage, antal personer, olika skeden i den. Och vården har själv då ett protokoll med statusen för det här. Och som sagt, då har vi i princip följt det mesta under ortopedi här. Under ett antal månader. Och då har vi jobbat på det sättet att vi har försökt operation för operation. Om vi går neråt. Och sen så har vi operations olika skeden. Allting från uppdukning. Om man öppnar upp själva operationen. Syr igen. Och på det sättet har vi försökt locka ut enstaka operationer. Där vi då får höga CFU-värden. Och samtidigt har vi sett om vi kan hitta någonting i den här processen där saker händer. Och det som vi har kunnat gjort här är att vi har identifierat några operationer där vi får höga värden över hela skedet. Och det har varit mycket roligt att ta oss. När vi tittar på det här vertikala delen så har vi då sett att just kring under operationen, just i samband med, i anslutning till röntgen, så händer saker. Och då har vi då fortsatt och under det här just det skedet gått in i ett stort antal operationer och tagit ännu tätare CFU-mätningar och kunnat verifiera detta i samband med att man får fram den mobila röntgenutrustningen, att man rör sig på ett annat sätt i rummet, agerar på olika sätt, sett att här är det någonting som händer. Och det visar just det här då, att
utformningen av de här lokalerna. Man måste ta hänsyn till den biten. Den biten med röntgen har ju aldrig funnits med i den ursprungliga projekteringen. Och den här frågan som är då, kan man utföra, är det möjligt? Ligger vi på de nivåer vi vill ligga i många av de här andra salarna? I den här hybridsalen hanterar man det här. Sen kan det ju bli infektionen ändå, men då är det förmodligen andra faktorer som gör att man kan bli. Svaret på den här frågan är väl egentligen att ska man ner den här nivån vi pratar om, så är det bekymmersamt i den typen av operationer, i den typen av lokaler. Idag, vilket vi använder väldigt sällan, så finns det ju stora möjligheter att se hur olika lokaler fungerar. Allt ifrån om man tittar till exempel på valet av belysningsarmatur, hur man ställer in det. Och det är ju någonting som vi har diskuterat väldigt mycket, att mycket av de här detaljerna bestäms ju egentligen när allting är projekterat i klart, utan det kommer ju upphandlingsskedet. Det kommer alltså inte med i projekteringen. Och här på Sahlgrenska i samband med de nya salarna så har vi satt här exempel varit just magnetröntgenkamera till exempel. Hur den förs in, vilken typ man väljer då. Och då är ju så att den ventilationsprincip man har, det är ju olika förutsättningar för att hantera den störning som den är utrustning. Ska vi titta på klockan på det? 5 minuter till, eller? Jag ser inte, men jag gissar det. Ja. Nu handlar detta mycket om vårdens arkitektur. Och då, när man nu jobbar med renhet och ventilation, så är det ju väldigt viktigt det här att man definierar renhet i olika zoner. Och också man tänker i sektionering. Och att man tänker flöden. Personal, patienter, utrustning, avfall. Och att man i detta då definierar väldigt tydligt det sätt operationsrummet, systemet. Så vad är operationssalen, operationsrummet? Är det med eller utan uppdykningsrum? Är det med eller utan korridor? Så att man liksom tittar på hela våra delar och delar upp det. När vi jobbar med undervisning så brukar man prata liksom om rena och smutsiga zoner, men inte rena och ännu renare och så lite bättre. Och bara visa ett exempel här då lite grann på den här problematiken i utformning av lokaler. Och det hänger ju också ihop med den typen av ventilationslösningar man väljer. Det här är ett projekt som vi också gjort med vården, där vi har tittat på ytkontaminerade kläder. När vi pratar om kläder, och det är ju väldigt aktuellt på våra sjukhus, så tänker vi på klädernas funktion som filter. Men kläderna kan ju också få en ytkontaminering som vi kan få in i lokalen. Vi har då också utifrån den verksamheten, följt verksamheten och lagt upp ett schema. Hur rör man sig på en vårdavdelning under en arbetsdag? Och här är två scenarier. Ett där man rör sig inom vårdcentralen, och så någonting som är väldigt relevant för Sahlgrenska, det är att man också är nere i kund. Det ska vara två stycken sådana scenarier man rör sig. Det är så här istället. Och då har vi då ett stort antal punkter tagit prover på kläderna. Och slutresultatet här är att i princip så tar man in kanske 4-5 CFU per platta in. Vi talar ju mycket om det här med dörröppningar. Och problemet är ju kanske inte att folk går ut då, utan problemet är att folk kommer in. Skulle man nu, det blir lite löjligt här, men om man räknar om den här ytan då som den här plattan har mot kläderna, så är det kanske stora mängder vi tar med oss in då i rummet. Sen betyder det detta att vi försöker patienten i nästa fråga. Det var lite intressant, och det är det som är nu, det kommer ju väldigt massa information. Samma vecka som vi presenterar detta arbetet, så på läkarstämman så presenterar man ett arbete att det här har ingen betydelse då. Man behöver inte ha rock, och man kan röra sig ganska fritt då. Men det här handlar ju också väldigt mycket om arkitektur och planering va. Och vi behöver inte bara att man ska ner i kulturnivå,
utan till exempel vägen från omklädningsrum till operationsrum då. Och ni som jobbar och jag som har haft tillfälle var ute lite grann skulle säga att det är väldigt många omklädningsrum som är i skrubbar då. Och dessutom ligger någon helt annanstans än de skulle ligga. Så det hänger liksom ihop det här med systemgränser. Det var i operationsrummet. Då drar jag fyra slutsatser. Alla sammanhang vi jobbar, men inte alltid inom vården, så försöker vi definiera rent i olika. Jobbar man med livsmedelsindustri och sådär, så definierar man vad vi ska behålla de här olika rummen. I fråga om teknikbyten, det har ni säkert sett idag att ibland så kan man rädda situationer. Vi har några här som har jobbat med detta. Att man har en problematik, man byter klädsystem och får bättre värden. Det kan vara bra. Men vi har också nyprojektering. Mycket tror jag hänger ihop med Karolinska här. Att man försöker kompensera en... Man drar ner ambitioner på någonting och så försöker man kompensera den här grejen. Och det där är ju oerhört egentligt sätt att tänka. I alla andra sammanhang med projekterad dimensionering så lägger man in säkerheter. Där ligger man då jollrar kan man säga lite grann. Så jag tycker det här med teknikbyte som har fått fäste i projektering är mycket trixen. Jag har skrivit att det fyllas i ifrågasätt. Just det här med att vi ser då konsekvenserna av teknikutrustning och det som händer att det är ett helt annat sätt att jobba. Och det är som många av oss som jobbar säger att om man jobbar som operationssköterska idag till exempel så är det ju helt annorlunda än det som man lärde sig med och läste. Det är en helt ny teknik. Då. Och det tycker jag kanske också är viktigt att det slår igenom i olika typer av föreskrifter och regelverk som nu produceras eller presenteras. Och då skulle det här vara slutsatsen att det finns en liten skillnad, en stor skillnad mellan vården och annan verksamhet. Om man har en verksamhet som matbutiker och sådana saker, så ställer man krav på lokalen. Och det är ju viktigt alltså att vården på ett tydligare sätt bestämmer vad man vill ha. Om man samtidigt ska nå den här vården. Och det jag försökte visa här är att om man den här typen av operationsrum, som vi har ett exempel här, då kanske man inte kan komma ner på den nivå som man pratar om. Och då räcker det liksom inte med att den som tillhandahåller lokalen talar om att man byter filter ett gång per år och att man vet inte flödet och sådana saker. Utan det är alltså att leverera då en förutsättning som svarar upp mot de krav som vi ställer. Så, okej. Då avslutar jag. Visar oss ett exempel också. Charlotte är arkitekt och Parker White arkitekter och specialist på vårdbyggnader. Välkommen. Tack. Ja, det stämmer bra det. Det känns väldigt ärofyllt att vara här idag och representera praktiken. Efter alla de här kloka orden som har sagts i olika sammanhang här under dagen. Och jag tänkte under mina 20 minuter röra mig kring den här, just den här frågan och hur det går att bygga miljöer som kan motverka smittspridning av bakterier. Så för som vi alla vet så pågår ju en gigantisk vårdbyggnadsboom i Sverige och Skandinavien. Och det här är väldigt komplexa, det är svåra projekt som kräver en högsta kompetens på alla nivåer. Och nu när vi bygger så mycket nytt så måste vi ju verkligen ta höjd för framtiden och tänka rätt. För vi har faktiskt inte råd att tänka fel kring just de här frågorna. Och jag har ägnat mig lite drygt 20 år har jag jobbat på White, för 10 år har jag jobbat med vårdbyggnadsprojekt. Jag ska lära mig den här, Micke också. Och de projekt som jag har varit mest involverad i har varit Nya Karolinska.
Och sen egentligen sen tävlingen då 2006. Och jag hade rollen som samordningsansvarig för gestaltningsstrategin under bygghandlingsskedet. Och då kom man verkligen i närkamp med alla de här detaljerna som berör den här frågan. Otroligt spännande tillsammans med, och just det här patientsäkerhetsperspektivet hade ett väldigt högt fokus i det här projektet. Det kan säkert flera av er som sitter här idag och som har jobbat med uppdraget kan instämma. Som flest var vi 120 på arkitektsidan i White Tangle Team, som var det bolaget som drog igenom bygghandlingsprojekteringen. För det är där de här slutkrigen avgörs kring den här frågan. Sen ett 3,5 år tillbaka jobbar jag också med ett projekt som inrymmer känsliga behandlingsmiljöer, komplexa behandlingsmiljöer, och det är en ny och tillbyggnad till Huddinge sjukhus som går under arbetsnamnet Chopin, Centrum för Huddinge för operation och intervention. Den här byggnaden är 30 000 kvadrat och inrymmer även stora delar av röntgen och en ny sterilcentral. Och om man ser på de här översta våningarna, det är en våning ner under mark med en nedsänkt gård med sterilcentral. Men allt det här är ventilation. Det är lite som bild- och funktionshuset här i Sahlgrenska, eller bild- och ventilationshuset som man kallar det för. Men det här är ju väldigt intressanta projekt som verkligen fångar den här frågan då kring patientsäkerhet. Framtidens vård, lite kort bara först, vill jag använda några minuter bara till att reflektera kring det här. Vad är framtidens vårdmiljöer? För det är ju så mycket. Säkerhet är ju en jätteviktig aspekt. Och som att de här miljöerna vi skapar blir säkra och hanterar då den här stora utmaningen bland annat kring vårdrelaterade infektioner och skador. En annan viktig aspekt är faktiskt att de här projekten måste bli attraktiva för såväl personal och patienter. För det är också en viktig aspekt för att främja ett snabbt tillfrisknande. Utifrån ett personalperspektiv så kommer faktiskt hygienfrågan in här också. Att miljöerna måste vara ljusa och fysiskt avlastande, tillgängliga, trygga, lättstädade. Hygienfrågan kommer faktiskt också in i den här flexibilitetsfrågan som flera av er har varit inne på också. Att som de här miljöerna tenderar också till att utsättas för kontinuerliga ombyggnader. Och även vid ombyggnader så vet man att då med dammbildningar så är det partiklar som rör runt. Så att redan när man tänker nytt och bygger nytt så måste man ha ett ombyggnadsperspektiv med hur man ska hantera den utmaningen. Hållbarhet är ett jättestort fråga kring i det här ämnet också då. Förutom det här miljöpåverkande som berör byggvarubedömningar och vilka material vi använder oss av när vi bygger sjukhusen, så handlar det också om hållbarhet till vilken ekonomi. Ofta så hamnar man ju i motstridiga liksom frågeställningar kring just det här som du var inne på, Jan, med ventilationslösningar. Hur mycket kan tekniken hjälpa oss i den här frågan kontra arbetssätt, och till vilket pris? Vad är det värt? Social hållbarhet är väl någonting som man egentligen pratar ganska lite om i de här uppdragen, tycker jag, i min erfarenhet. Men det är inte... Det är också viktigt, för att här uppstår motstridigheter kring att man både vill ha ett större anhörigperspektiv för att avlasta vården, samtidigt som man måste sätta gränser för det här. Om man tänker liksom personal, de utbildas nu ganska grundläggande i beteenden, hur man beter sig för att hantera den här hygienfrågan, medan anhöriga och besökare som kommer in på sjukhus, de får egentligen inte riktigt en utbildning i det här. Det där är lite märkligt, kan man tycka. Men sen vill jag faktiskt lägga in den här. Förutom alla de här aspekterna på framtidens vårdmiljöer, så måste vi också säkerställa att de här byggnaderna som är stora samhällsinvesteringar som vi gör i
med 30-40 års intervaller, så kräver ju också att man tar in den här globala aspekten på det hela. Så jag lyfter faktiskt in den här agenda 2030 där man, det är väl 2 år sedan, 2015, så världens alla länder signade det här kontraktet om hur man vill gestalta framtiden utifrån ett globalt perspektiv med de här 17 målen. Och de är också viktiga faktiskt att ha med sig i bakhuvudet när vi jobbar med de här. 3 av de här målen, förutom då den här god hälsa och välmående, så kom ju även det här med antibiotikaresistensen in, i, inte minst i livsmedelproduktionen, mål 2, och sen det här rent vatten, rättigheten till rent vatten och sanitet för alla. Det är ju en jätteviktig aspekt för att undvika att komma från sjukhus. För det här är väl kanske en verklighet idag i många delar i världen, inte riktigt i Sverige ännu, men att sjukhusen kanske håller på att bli de farligaste miljöerna av dem alla. Och då tänkte jag att man kan nästan inte vara på den här konferensen utan att nämna den här kvinnan, Florence Nightingale, som, om vi backar tillbaka 200 år, när hon åkte ner till Krimkriget och med 37 volontärer insåg den här katastrofsituationer hur allvarligt det är när allvarligt sjuka personer samlas i lokaler där man till slut så dör man på i det som är ett sjukhus. Och hon tog sig hem till England och började rita på de här nya koncepten, visionära koncepten, som handlade väldigt mycket om de frågor som vi egentligen fortfarande pratar kring. Det här är en skiss på en vårdavdelning för intensivvård i slutet på 1800-talet, och det är inte riktigt den som byggdes, men den visar också på det här hur man innan antibiotikan också jobbade med de här frågorna på det här sättet. Så det är inga nyheter. Men det vi behöver återkomma till i det här, det är megasjukhus. Vad är det vi ska bygga för framtiden? Är det megasjukhus med 100% isoleringsrum? Eller mikrosjukhus med hemsjukvård? Eller är det både och? Liksom. De här processerna har vi också pratat om idag som jag tycker är jätteintressanta. Hur skapar man de här teamen som, där man bygger en förståelse för de här frågorna? För frågorna måste finnas med tidigt, redan på stadsbyggnadsnivå skulle jag vilja hävda, ner till den byggda detaljen. Och där är ju de här arbetsgrupperna som jobbar på tvärsen multidisciplinärt och där man skapar en helhetsförståelse för frågorna, både i hur verksamheten planeras, disponeras, den verksamhet som ska bedrivas där, till de byggtekniska detaljerna. Vi arkitekter, hantera frågorna, så tror jag också man som arkitekt måste ha en förståelse för både de byggtekniska frågorna och de kliniska. Ibland delar man ju på de här inom vår produktion. Att vi har kliniska arkitekter som behöver klinisk design, och sen har vi ett annat lag som jobbar med den tekniska. Men det är jätteviktigt att man bygger bryggor. De här processerna måste hela tiden utvecklas. Jag kastar in faktiskt en som jag tyckte var en viktiga dokument som vi tog fram i Chopin-projektet, där vi på något sätt då visualiserade de här hygienklasserna som vi har pratat om idag och gjorde dem tydliga. Att de fick vara en del av projekteringen och där man tar fram så att säga ritningar där de här klasserna tydligt framgår. Hygienklass 1 är gult och så den här lite rosa 2, hygienklass 3 som har högsta hygienklassarna i operationssalarna tydligt redovisas. För allt det här får sig konsekvenser för hur man väljer att utforma miljöerna mer på detaljnivå. Och den här tog vi fram parallellt med en så kallad, vi kallar den här för CFO-kartan. Där man också, här är lite mer rubrik som vi kan glömma, den kommer från förra kartan. CFO-kartan, den tar ju upp då de här frågorna kring CFU och vilka krav man ställer på luftflöden i miljöerna. Och de här två tillsammans, de har levt i projektet nu i 1,5 år. Man kommer hela tiden tillbaka till dem, för de bildar på något sätt en karta i hur vi ska navigera kring de här frågorna.
som handlar om det. Du pratade om biotekniken, ventilationssystemen kontra materialen och hur man ska hamna rätt då i de här kravspecarna. Jag tror jag faktiskt hoppar över den här, för jag tycker vi har pratat rätt mycket om de här hygienklasserna. Det var jätteintressant att höra Rolf också gå tillbaka och det är ju våra katecheser nu, den här boven, när vi jobbar med projekten. Och där vi också man måste bara lära sig den här kopplingen så att den sitter i ryggmärgen. Hur de här olika, hur de här olika rummen också ger då förutsättningar att skapa arkitektur på olika sätt i förhållande till de här hygienklasserna. Där man har till exempel då de här publika administrativa miljöerna, där kan vi egentligen arbeta ganska fritt, ungefär som att det vore vilket publikt rum som helst i samhället. Det här är entréhallen på Nya Karolinska. Medan man går till de här hygienklass 1, där vi har våra väntrum, vissa korridorer, kulvertar, där börjar vi skärpa till det lite grann. Men vad gäller liksom rengöring och uppvikmattor och så vidare, då börjar med de här som jag kallar kliniskt funktionella materialen komma in i bilden. När man sen går in i de här vårdrummen, behandlingsrummen, så skärps kraven upp ytterligare. Man tar bort textilier, gardiner och annat och ställer ytterligare högre krav på undertak och rengöring. Medan när man hamnar i den här hygienklass 3, i den här som har de starkaste kraven, så som i operationssalar, sterilteknik, intervention, då är det ett helt annat materialsortiment man jobbar med då, som man föreskriver. Ja, det här projektet, det känner ni alla till. Det står mycket om det i tidningarna nu för tiden. Det är spännande tider. Den här första etappen, den togs i bruk väldigt snabbt tidigt här i november. Och nu om 2-3 veckor så lämnar man över då den här etappen som i huvudsak också, den inrymmer även då de utbildningsdelarna och huvudmaterien. Och jag kan tipsa om ett öppet hus 14-15 oktober för allmänheten, för jag är i Stockholm, och så mellan 11-15 så kan man få komma in och gå en rundslinga här. Sen stänger man igen och sen öppnar man i april 2018 för patienter. Ja, men det här har ju varit en fantastisk resa att få med i det här projektet, för det har ju också utvecklats väldigt mycket utifrån de här riktlinjerna som fanns med från som utgångspunkt då, och som också delvis kan man nog säga, vissa av de här riktlinjerna utvecklades parallellt med projektet. Bland annat satt Ulrika Ramsjö med i våra arbetsgrupper, och det var väldigt, väldigt intressanta diskussioner. Säkert kan det finnas ett och annat, en annan riktlinje som också präglades av beslut som fattades i det här projektet, som det säkert finns anledningar att diskutera på paneldebatten, hoppas jag. Men det är PTSen och Locum gick ju också djupare in och tog fram de här konceptprogrammen, i och med att man i Stockholm stod inför väldigt stora investeringar, inte bara i det här projektet utan även på de här andra akutsjukhusen. Så tog man också fram konceptprogram som steglade kraven. De här hängde liksom ihop på olika sätt då. Lokums egna riktlinjer för vårdhygien. Ibland kan jag tycka att det kan bli lite mycket såna här riktlinjer att navigera i. Men de har ju ändå ett budskap med sig att följa klok forskning framförallt. NKS, de var ju också väldigt präglad av den här evidence-based design-forskningen som bland annat Roger Ulrich, som är här idag, tror jag. Ja, där sitter Roger Ulrich. I hope you get this in Swedish. Som hade en stor influens på hur framtidens vårdmiljöer behöver utformas för att hantera bland annat hygienfrågor. Evidence-based design har ju väldigt många andra bitar i sig också som också har varit med som influenser. Vi reste runt mycket, bland annat i USA, och inspirerades av den här forskningen helt enkelt. Eh,
Det här kan man prata om i flera timmar, det här projektet. Men jag har gjort en shortcut. Jag har 5 minuter kvar, så då får det gå väldigt fort. Vårdhygienaspekterna kommer in. Jag ska säga, jag har försökt sammanfatta i 6 punkter. Det första viktigaste beslutet var att man skulle bygga 100% enkelrum och 10% slussade. Att varje rum har sitt egna enskilda hygienrum med diskdisinfektor. Att man har en strategisk placering av tvättställ och spritdispensrar. Vi har jobbat jättemycket med separerade flöden från på stadsbyggnadsnivå ner till automatiserade material, lösningar för material till personnivå. Ombyggnadsstrategin har också funnits med från början. Och sen den här viktigaste kanske aspekten som jag har också exempel på, några detaljer tänkte visa, det är de här material och underhåll. Hur olika material ger olika möjligheter att jobba med utformningen. Tar man struktur och flöden så ser man hur man här redan på stadsbyggnadsnivå har jobbat med att separera. Här är det mer akuta flöden där man också vet att infekterade patienter, de kommer in oftast i de här delarna då. Här finns det möjlighet dock bara 3, men det är 3 stycken infektionsrum med direkt access utifrån. Här delar man också upp personflöden med professionella flöden. Och det här kommer igen sen i hela byggnaden. Återupprepas. De automatiska systemen är sopsug, AGV-transportörer för allt rent. Delvis då steriliserat material upp till operationssalarna från sterilcentral. Och sen går vissa specialinstrument och andra medicament genom rörpoststationer. Vårdavdelningarna, där ser man också, de har också med sig i sin grundstruktur då. Många av de här frågorna som vi hoppas tar höjd för framtidens utmaningar. De är med sina enkelrum, där 4 av de här rummen byggs med viktiga slussar från början. Sen kan man ju se att de här rummen med sin struktur, att ha hygienrummen emellan, ger möjlighet att skapa förrum i framtiden. Om det här skulle skärpas kraven på det. Man har också jobbat med väldigt lite förråd uppe på avdelningarna. Just-in-time-leveranser är det som gäller, med öppna nischer som är lätta att städa och komma åt och som är decentraliserade för att också komma ut nära patienterna. De separerade flödena ser man också tydligt i både besökare som i huvudsak är entré från de här södra delarna och medan de mer professionella flödena angör då från den här norra sidan. Man har dubbla korridorer vilket också ger möjlighet om det skulle bli en vinterkräksjuka eller något annat utbrott, så finns de här stödfunktionerna på ett sätt som gör att den här delarna kan stängas av och fungera som en egen avdelning på då 14 rum. Vårdrummen är stora, 20 kvadrat, för att innebära att man också ska kunna utföra mer behandling och mer vård inne på rummet där patienter av då olika skäl slipper transporteras runt i allt för hög grad och även anhöriga möjlighet att sova över, stanna över natten. Men framförallt, det stora är ju det här hygienrummet som också har en storlek där du kan åka in med brits och sköta hygienen på en sängliggande patient med sin diskdisinfektor. Med varje har det. Här ser man också ett exempel på hur vårdrummets, den här gavelväggen som innehåller väldigt mycket medicinteknik, gasuttag och eluttag och skenor med annan utrustning. Och den är också då inbyggd för att dels skapa en lite trevligare atmosfär, inte bara vara en vårdpanel med medicinteknik utan skapa en annan känsla för rummet. Där det också är uppbyggt upp till tak. Och här har också patienten en ganska direkt närhet till hygienrummet. Material och detaljer. Så arbetar vi med då, jag har gått över Peter tidigare, där kör jag bort. Det här är inte så mycket att säga om de här material egentligen, för att de går ju för hygienklass 0. Men tidlösa och
präglas av den här offentliga karaktären, kommer igen i hisshallarna. Medan de här materialen, de är också då mer anpassade utifrån de hygienkrav som ställs på verksamheten. Och här ser vi hur de här materialen kommer igen på olika sätt. Det här är en standard som vi har i Sverige, den har man inte, tror jag, i Danmark. Att vi har tvättställ strategiskt placerade, så när personalen kommer in i rummet så är det en självklarhet att man tvättar händerna. Inte bara spritar innan man har kontakt med patient. Det här är exempel på de här nischerna med förvaring som ligger då i direkt anslutning till den här AGV-hissen. Här kommer man in i ett personalrum där man också bygger upp skåpen upp till undertak med strategiskt placerat tvättställ och uppvik på mattor. Här har vi också tre exempel. När det är för högt i tak så kör man 30 graders lutning. In i desinfektionsrummen så har vi rostfria material på inredning. Vi har haft också möjlighet att få ägna oss åt produktutveckling. Hands off lär jag mig att det heter idag. Och det är det här handtaget som utvecklades för att med en dörr som hamnar i brandgräns. Hur öppnar man den bara med en armbåge? Den har blivit, tror jag, en storsäljare i många av de vårdprojekt som pågår just nu. Sammanfattningsvis så ser man här hur både de här närförråden i sina nischer, de inbyggda skåpen, tvättställen, glasade dörrar som innebär att dörren kan vara stängd i huvudsak, takhängd utrustning, väggmonterad inredning, med de enskilda hygienrummen med sina diskdesinfektorer och i det här fallet i ett intensivvårdsrum. Så här har man då genomvikningsskåp också för kontaminerat material, sopor och sånt som hanteras av den personalen som kom förbi. Och här ser man också möjligheterna att skapa de här förrummen i framtiden, rent utrymmesmässigt då. Men det är ju många, det här är faktiskt min sista bild och den vill jag också säga att det är ju väldigt många faktorer som finns med i alla miljarder beslut som fattas under resans gång. Men ytterst så är det ju också viktigt att, att vi inte glömmer bort det här, att de här miljöerna också måste bli vackra och inte bara tekniskt funktionella, att man kan bocka av checklistan på alla krav som ställs på olika sätt, utan att man även hittar andra aspekter som gör att de blir också trevliga miljöer att vistas i som patient och personal. Där vill jag avsluta det. Det här med arkitektur och design, det kan inte rädda liv, men det kan absolut bidra till en säkrare vård. Tack! Thank you, Peter. Hello, everybody. Oh, goodness. Can you hear me? Yes. Yeah? I'm really happy to be here today to this inspiring seminar, but it's also a very big challenge for me because of the content that I will present today, which is quite different from what you've been hearing so far. Indeed, so far we had a focus on how external factors in the environment can affect or reduce infections, whereas I will focus on the inside and how architecture can somehow activate it or stimulate it, our immune system response. So it's a totally different level, and also I take a broader perspective, I would say, and I would like to link to what Peter and Torsten have said at the beginning in their presentation, when they mentioned that perhaps we need to think that this new
era, antibiotic resistant era, with a new mindset, the broaden also from the infection wound. And this is where I'm going, a little bit broader than perhaps you're expecting. I will try indeed to explore with you the possibility to think a new way at the classic biomedical paradigm that we're used to, a way in which our patients are a little bit more active in their recovery and healing process. So a sort of empowerment of our patients by means of psychology and architecture. So you can understand that what I will leave today goes way behind the beautiful environment and the reduction in infections. Also because, let's face it, there is very little done so far exactly on these two variables. And yet I'm having a presentation on it in front of 200 people, so that's the challenge. I'm an environmental psychologist as a background, and I work here at Chalmers University. And I'm not an expert in infections or antibiotics, but I used to work with healthcare-related issues and human-environment interactions. And I've been reading quite a bit about infections due to this presentation, and as presented also before from Sten, I think, I realized that one of the biggest challenge and causes of resistance is due to the extensive use that we have and do of antibiotics in other sectors of medicine, like animal farms or agriculture. And the message behind this was that we need to change our behavior and somehow reduce the use that we have antibiotics so that we can somehow produce new drugs or symbiotics, probiotics, and so on. So I'm interested in the changing of behavior here. And because I believe also that we have developed somehow a sort of a passive approach in which the individual are really passive in this process. And we don't care so much what we do with antibiotics. Personally, I didn't know they were so extensively used. But at the same time, we have full trust in the healthcare system and on external medication that will cure us. When perhaps we could also think at how us, our own body and body-mind could heal, could help in this process. So this is where I'm going. In the prevention continuum to infections, I'm much before all the other presentations, and also I'm before any infection as poses a threat to the actual body. So what I did is that I look in the research puzzle of different disciplines linked to the topic of today and try to see if there was a missing link that I could use, that I could present as complement to what you've been hearing so far. And what I found out is that perhaps a way to go could be to integrate the findings from a field of study close to mine, discussing how our inner world, our psychophysiological world, if you want, has a strong impact on our immune system response, but also on the etiology and progression of different diseases. So this is where I'm going, and what is the role of architecture in all this? That would come along with my presentation. But before, I would like to say something about the title, which is very catchy, but I would like to rephrase it to match better with what research actually has been done. So a beautiful environment, perhaps we would like to refer more to the perceived attractiveness of the environment, which generally has been linked to the presence or possibility to view greenery, accessibility to daily light, and also following the biophilic approach to the presence of natural element in the environment. Infection also, I would like to reformulate it with recovery or immune system response, because as mentioned, research directly on these two variables, at least I couldn't find much. What I found that is of interest is that an environment that is perceived to be very attractive increases the chances to have the environment clean, and that in turn reduces infections. But otherwise, maybe there is more to do in this topic. Nevertheless, also after this terminology upgrade, this relationship that I'm presenting here today is not a classic medical relationship, cause-effect. Not because in the between of perceiving a beautiful environment and the immune system response, there is the entire psychophysiological world of the individual. So, a huge confounders.
But still, a lot of research, my entire field of study, has been working with these questions. And so much has been done. The evidence-based design approach as a movement is put forward to inform practice with what aspect of the environment will better support a positive immune system response. Here I have some example. I know Roger is here. This visual picture, they do not just aim at support what I'm talking about. They're not the actual picture. But the aim here is to state that already in the 80s, Roger found out that the view on greenery written on the bricks of a wall would have an impact on our health by reducing medication intake and faster recovery. Now, 2017, we have, and in the between, many other aspects of the environment, interaction of them have been studied. But now, in 2017, also virtual reality has been are coming into the picture to show the impact of the environment on our health. And this is a study done by a colleague of mine in the Netherlands, for instance, showing the virtual reality reduce perceived pain. So we know from the previous presentations that architecture matter directly as a pathway to reduce infection by good ventilations or good planning. But we know also by those two examples that I showed you before, that architecture can somehow activate something inside us. And that has the power to somehow support our immune system response and consequently any type of medication or treatment that are available. Now, what I'm interested in is this part. What is that all these studies have in common when they evaluate human-environment interaction? What is that gets activated inside us? I give you a little picture as a hint. Any of you that knows what are all the study investigating? It's the emotions, it's our emotions. They are all interested in evaluating how our emotions are like considered a bridge between the physical environment, beautiful, harmonic, or stressful, and the healing outcomes. So we have a winner. We should try to build our environment, the outside environment, so that it supports positive emotion and it reduces that stress, or in that, in some way, would activated us. But is this enough? I think, considering the scenario we're putting forward, that is not enough. And also, I believe that's what we're already doing with evidence-based design as an example. And there is a risk in putting forward this picture, I would say, which is that, again, of a patient that is very passive, just receiving a beautiful environment, seeing like sensorial experience of it, and then that release a biochemical experience in the body that affect our immune system and the central nervous system. There is a risk here because we forget something very important, that emotions, yes, are the key for our health as well, but they are also originated from the inside. They don't just come from the sensory experience of the outside. So, more integrative approach to medicine, more holistic, I would say, to start discussing how we could combine with the treatment we have, for instance, the antibiotics we have, the planning we have, how can we use this inside emotion? How can we, by means of architecture also, how can we activate this to support the recovery process? And to show you how powerful, actually, this inner emotional activation we have. I bring forward a practical example that all of you are familiar with, which is placebo study, and effects, which clearly demonstrate how powerful we are. Since as Stemba suggests, placebo effects works in 30% of cases, and this is just based on the system of beliefs we have and the connection with our emotion, how that can impact our reality, in this case, a recovery process. Now, I believe the placebo effects can be achieved by means of architecture, and this is not a new line of thinking. Stenberg and Lundin have discussed this prior to me, but I also believe that they've been referring to creating an architecture that seek to stimulate the sensorial experience only. What I'm trying to say here is what would happen if
Not only the sensorial experience with the beautiful perceived attractiveness in the environment will be supported, but also we try to tap in on the subtle emotion, which actually are linked to our system of beliefs. So I'm just saying, what if by following the principle of form follows function, we actually create a function in the healthcare setting, a system that at present is missing. So we upgrade the actual architecture, which is an expression of the biomedical approach, into an architecture that consider also how we actually function as psychophysiological being. At a point, we would create, in other words, I would say, what would happen if we create a place also for psychological support? Not to confound with that diagnosis of psychotherapy, it's another type of psychological support within the healthcare system. At a point, I believe we will have something more like this. Form follows fiction, borrowing a brilliant concept shared by Alan Sheeran, which suggests that at a point you will create a place within the healthcare setting that supports each individual in telling their own personal story about recovery. And for me, that's the higher expression that we could ever actually provide to our patients of a person-centered approach, because you consider also their mind. Now, this idea of integrated medicine and including also psychology into the picture to activate this immune system response is not just belonging to this environmental psychologist here today, which happens to be very fascinated by our inner potential, but actually some experts in medicine from Sweden have discussed this recently, in 2015, in this article for Likary Building, suggesting that psychology should be integrated within the system due to the new generation of patients that we are facing in the future, which are more prone to infection, it's true, and have a very complex set of disease, a combination of them, that requires another type of approach and support. They're discussing about cancer patients, which we've been listening before, they're the most prone to infections. They discuss about stroke and HIV patients, which live a life longer with disabilities. So the idea is that the actual biomedical approach, it's not enough. There is nothing wrong with that, but it doesn't match anymore their needs, among which infections. So they conclude the article with something they agree totally. Psychological consultation, again, consultation, we don't talk about classic psychology that we're used to here, fits well with the current trends of value-based healthcare and personalized care. What would this require, and how does architecture come into the picture here? First of all, we would need a paradigm shift, as the article itself suggests, to integrate, to be able to think outside the box somehow and be able to create an integrative model in which psychology is combined with the rest. And we have an example of this happening in Canada, actually, with this super long name of therapy, but actually it's a very short therapy in practice, which is called ESTDP. And it's actually applied, this therapy, in the ER department, and is part of their their social skills, and so it's integrated and it's tested in the last 10 years, I think. And if you want to read more about it, please refer to the Center for Health and Emotion, because it's from there that all this initiative started. And the results, among the first results of this integration within the ER department, so together with the other specialization medical, they saw a reduction in the admission to the ER, overall costs were reduced, and also satisfaction with the service. And I would like to stress out that the service is not just to the patients, it's to the staff also. So, I was so fascinated by the fact that psychology was integrated within the actual healthcare system. I wanted to know, okay, how does it impact really from infection to other complex disease we have? That I contacted an Italian group that is running the same type of therapy and asked them, how is the physical environment designed to support this new service? How can you integrate it with the rest of the facility? And the answer was, interesting, we haven't come that far.
because we're already struggling with coming into the service of integrated psychology. So I think we have, if we want, plenty to do actually to upgrade the architecture that we know, not just to directly, for instance, reduce infection, but also indirectly as a medium, what are a function. Psychology is a start, but I can think of other type of medicine that can come into the picture to support as best as possible the immune system response of our patients, complex patients. Now, if we want to look at an example of an actual building that, in my view, had actually translate into practice, into the design, this psychological approach, I will show you this. Maggie is a cancer center, and it's built upon the idea that the psychological support comes as first and all the other functions after. Here I show you some picture. These environments are beautiful, perceive attractiveness, which if you can think about it, they are exactly linked to what I showed you before about the evidence-based design, the garden at first, the accessibility to daylight and the biophilic approach. But they are beautiful also because they have a purpose. They support the individual possibility to explore their own recovery. And also, you have a link to the website. You can have more look at other pictures. But also, you will find quotes from patients like the following one. Maggie's like an oasis. It gives you the tools to take your future forward, to take control of your life. Going back to that active-passive rule that the patients have in our society. Maybe perhaps that's what the introduction of psychology would do. We give more control and to our life. These questions for me are important, not only for my profession as an environmental psychologist, but also for personal experience. And I'm thinking here at my mom, which during your personal fight against cancer and all the side effects, among which infections, had similar questions. And one of the most recurring questions was, why am I treated as I have no feeling in regards of this situation? How am I supposed to integrate what is happening to me what is happening to my body within me? That really struck me. I thought she just doesn't want to go through this as fast as possible and forget about it. She actually wants to make sense. She wants to be more active in the process. So I started really wondering if maybe we're treating sickness, disease, infections as something so separate from us that we somehow lose the power to for our natural response to synergically work with the biomedical approach, with whatever treatments is there available. So I conclude now with this quote by a neurologist, which I can suggest to read from her website. She worked with the Molecules of Emotions, her most famous work. She stated as most psychologists treat mind as disembodied, a phenomenon with little or no connection to the physical body. Conversely, physicians treat the body with no regard to the mind or the emotions. But the body and the mind are not separate, and we cannot treat one without the other. This is so obvious, but yet we don't do that. We have a medicine that is very disconnected, and perhaps from an infection perspective is good. But still, we treat each part of the body as there will be separate units. And perhaps there are other ways to go for this future that we are discussing. Perhaps we could embrace this issue to start and testing the possibility of creating within healthcare setting any function that better matches with the needs, the complex needs of our new generation of patients. I realize that this presentation is absolutely not a quick fix to the topic of today, but it wasn't meant to be. It was meant to take another angle. It was meant really to try to link our inner world with how architecture can somehow support that. And I hope somehow I at least raise in some of you the curiosity for an alternative way to think also at our healthcare system. Thank you so much. Thank you.
Då har vi 10 minuter till bensträckare. Toalettförsök är tillåtna.